Ska man göra någonting nytt, då ska man göra det ordentligt. Det här är nog den största nyheten i jaktbranschen på väldigt länge. Den har tagit 7 år att utveckla och det är Berettas första studsare. Den heter Beretta BRX1 och BR står för Beretta Rifle. X är Berettas X-faktor, någonting coolt, någonting nytt. Och 1, ja, det är den första studsaren som Beretta gör. Rakrepetersystemet, det bygger då kring ett slutstycke som rör sig helt linjärt. Och man har ett slutstyckshandtag som är fast, det vill säga man slipper den här lilla första knixen som ibland kan vara lite besvärlig, utan den är helt rakt bakåt och rakt framåt. På slutstycket sitter en trelägessäkring längst bak. Det ser ut som en spänntangent, men det är inte, utan det är alltså en vanlig säkringstangent. De tre olika lägena är att om man är i det nedersta läget, då är det svart här bak. Då kan man inte öppna vapnet och ja, man kan inte trycka av heller. Trycker man upp den i mellanläge, då ser man en vit markering. Då går det att öppna, det vill säga plundra vapnet, när det är säkrat. Så. Det går inte att trycka av däremot, för som sagt, vapnet är fortfarande säkrat. Trycker man sedan upp i det översta läget, då är det en röd markering som syns, det vill säga det är osäkrat. Så då kan man trycka av. Och sen ladda om. Själva stängningen av slutstycket är väldigt trevlig för att det går i princip inte att slarva med det här, utan man kan stänga det otroligt, bara för att visa då hur det fungerar, så kan man stänga det otroligt, otroligt sakta. Och den är på slutet har det nästan som en självstängande effekt. Vänsterskyttar brukar ju alltid hamna i skymundan eller i andra hand när det kommer nya produkter. Men BRX1, den är ju så finurligt gjord så att man gör om den här från höger till helt vänsterstudsare på ja, en halv minut ungefär. När man ska ta ut slutstycket så sitter det en spärr här på vänster sida. Som man lyfter upp så tar man ut slutstycket. Och då ser vi att det är ett roterande slutstyckshuvud som har 8 låsklackar. Man tar ut slutstyckshuvudet. Man vänder själva slutstyckshuvudet 180 grader. Man trycker ner en spärr för att få ut slutstycksantaget. Flyttar över det till vänster sida. Trycker in samma spärr igen då för att få in slutstycksantaget. Och så sätter man tillbaka själva slutstyckshuvudet. Så har man ett vänstervapen. En sak man ska tänka på när man ska sätta tillbaka slutstycket, för när man tar ur det, då måste det ju vara i det här vita eller i röda läget. Nu ser vi här. Det är säkrat. Och då går det liksom inte att stänga. Nu är det vitt. Då går den hela vägen in. Pipan på BRX1 är helt friflytande och det är en kallhamrad pipa som görs enligt samma principer som Beretta gör sina hagelpipor. Och det är till och med samma stållegering som man har till hagelpiporna, så man vet att den är perfekt anpassad för den här kallhamringsprocessen. När man har hamrat ut pipan och gör räfflingen i den så gör man samtidigt patronläget till den här bössan. Och det gör då att patronläge och pipkanal hamnar perfekt linjerade, vilket då är en bra förutsättning för att man ska kunna få ut maximal precision. För att ta bort spänningarna i materialet som blir då när man hamrar ut dem till den här formen, så ställer man in dem i speciella vakuumugnar där man då har dem inne i hög temperatur under ett antal timmar för att materialet ska lugna ner sig och att det då pipan ska kunna leverera maximalt i precision. Beretta gör ju väldigt många automatkarbiner och så vidare för militärt och polisiärt ändamål. Och då har man ju extremt höga krav på säkerheten. I testfasen när man har tagit fram BRX1 så har man ju skjutit vissa av de här bössorna över 100 000 skott. Och man har även gjort sådana övertryckstest. Man har skjutit över 200 stycken övertryckspatroner utan att pipan eller vapnet har tagit skada av det. Man har till och med gjort en variant där man stoppar i en kula från en 300 Winchester Magnum i loppet och sen har man tryckt av och pipan höll för det. Pipbytesystemet är väldigt enkelt att hantera eller mecka med. Det sitter med 2 skruvar här under. Så när man ska byta pipa så ska man tänka på att man tar ur slutstycket först. Man kan även ta ur magasinet.
och sen får man skruva. Nyckeln kommer med i kartongen som bössan levereras med, så att det är en insektsnyckel. Pipan fäster in i kolven med de två skruvarna man ser här, och då sitter då även rekylklacken mitt emellan de här. Och det är som en V-formad aluminiumvagga som pipan skruvas in emot. Och då sitter den tight och hamnar alltid precis i samma läge. Och sen då fördelen med att optiken sitter kvar på pipan när man tar loss den. Det innebär att när man då byter pipa eller man tar loss det här för att för rengöring eller någonting annat. Och sen när man skruvar ihop det här igen så hamnar pipan alltid på precis samma ställe. Och det behövs ingen inskjutning efter man har haft isär bössan. Vid leverans så kommer BRX med den här Picatinny-skenan monterad direkt på ifrån fabrik. Och det gör ju då att det finns en mängd olika infästningsmöjligheter till den här. Framöver nu kommer det även att komma speciella skenor. En som är som en ticka ovansida, en 17 mm skena. Sen kommer det även att komma olika snabbfästeslösningar då för rödpunktsikten och ett antal olika optikvarumärken. Avtryckaren är ett direkttrycke och det är ställbart i tre olika givna nivåer. Så det är 1500, 1200 och ungefär 900 gram. Och det är väldigt lätt att göra det. Man tar ut slutstycket, tar bort magasinet. Sen sitter då ett litet låsbläck här, precis i bakkant. Då lyfter man på det och så tar man ur avtryckarenheten framåt. Och sen så är det då en liten knapp där man har de här tre förinställda lägena som man då kan enkelt välja vilken avtryckarvikt som passar en själv. Magasinet är ett löstagbart kryssmagasin som sitter med man behöver en dubbelfattning för att ta ur den. Det sitter med en låsknapp där och en där, så man tar den med båda. Så. Vilket gör att den är i princip omöjlig att tappa. Det är som sagt kryssmagasin, det vill säga att patronerna hamnar lite omlott när de ligger här i. Och det sköna med de här att det är femskottsmagasin, men att det ändå inte sticker ut ur vapnet utan att det är i linje med underkanten, så att det är snyggt och praktiskt. Och sen när man då väl är i en jaktsituation och har skjutit, så är fördelen med det här magasinet att man kan ladda det på plats. Så vi säger att vi har skjutit två skott. Syntetkolven har en liten struktur på ytan, den är lite sträv. Och det är hela kolven. Och sen har man då den här ytterligare lite grövre struktur på pistolgrepp och på greppytan på framstocken då, just för att säkra att man får ett säkrare grepp. Kolvlängden på BRX1 är 362,5 mm från direkt ur kartong. Och då har man då satt dit en bricka på 12,5 mm, så att det kortaste man kan få den här bössan till att bli är 350 mm. Brickorna här i mellanläggen och bakkapporna, det är de som man hittar på Berettas jakthagelvapen. Så att det finns ju då mängder att komplettera med, och det längsta man kan få till med de här extra tillbehören då är 390 mm. Beretta som företag och familjen Beretta, de är väldigt engagerade i och har ett stort miljötänk. Så att bössan här, den kommer i en ganska enkel kartong. Där man då, för att den då ska ge så lite koldioxidavtryck som möjligt. Och där har man till och med tänkt på att man inte har så mycket tryckfärg och sånt. Så man har verkligen gått in på detaljer här. Förutom vapnet så kommer det en insektsnyckel som man har då vid pipbytet. Och sen en liten flaska olja. I kartongen finns det sen även QR-koder. Och läser man in dem, då kommer man till ett ställe antingen där man kan registrera sitt vapen för att få en förlängd garanti. Det finns ett ställe där man då kan se sitt inskjutningsprotokoll. För den här bössan kommer med en precisionsgaranti på 3 skott inom en MOA, vilket är ungefär 2,9 cm. Och den levererar betydligt bättre än så. Men där kan du i alla fall logga in med ditt vapennummer och så hittar du inskjutningsprotokollet för precis ditt vapen. Och sen är det då även en kod som där man kommer till användarmanualen, och det är då dels en vanlig PDF, och sen finns det ett antal olika interaktiva eller rörliga delar i den här manualen som är otroligt praktiska. Det gäller då om man nu vill, hur man justerar avtryckarvikten, hur man byter pipa och så vidare och så vidare. Det finns ett tiotal olika små instruktionsfilmer där som är jättenyttiga.
Nu i lanseringsfasen då, så kommer Beretta BRX 1 i tre olika kalibrar. Det är 308, 3006 och 300 Winchester Magnum. Det kommer olika piplängder. 308 och 3006 kommer i 51 cm och 57 cm pipa. 300 Winmagen kommer bara i 62 cm pipa. Oavsett kaliber och piplängd så är alla piperna gängade i 14.1. Fler kalibrar kommer såklart att komma till BRX 1. Vi har inte riktigt koll på det idag, hur datumet ser ut, men håll koll på våra sociala medier så får du veta det. Gillade du den här filmen så ge den gärna en tumme upp, och för att du inte ska missa någonting av det som kommer så ska du självklart prenumerera på vår kanal.